Ni heter vi här på kanal. Idag tänkte jag GTA 5 och jag sa kö. Ja, det var mer att säga köra. Men i den här videon, eller det här är del 2, jag kör ju typ yrken då. När jag körde polis, som det är del 1 då. Och då är det ju liksom yrken jag testar på. Så det kommer komma alla olika yrken, så ambulans, så kommer jag köra. Ja, nu är det brandmån då jag tänkte köra. Så ja, då åker vi ut i stan. Kolla om det händer någonting. Vi ses snart när det, om det har hänt någonting då. Åh. Alltså då har man kommit hit så är det en bil som brinner. Vi måste verkligen släcka den här alltså. Kom igen. Så. Kommer mina vänner? Ja, där kommer de. Gött. Äntligen kommer ni här. Hallå. Kom här. Den är redan släckt. Det är okej. Alltså, ni är fan försenade. Ni ska komma snabbt. Alltså, herregud. Vilka är de egentligen? Kommer för sent. Den här bilen hade redan sprängt alltså. Jag är verkligen den bästa. Det var en person som ni åkte för igenom. Han bara, det här kommer bli en tuff dag, sa han, för dig. Åh, undrar vad som mer kommer hända. Ja, herregud. Äsch, vad fan. Åh, vad fanns på ljuset. Jag glömde av det. Det är polis också, fattar du? Han bara, no, my car. Och själv körde in i min. Vilka jäkla idiot. Ja, vi ses ändå när det händer någonting igen alltså, ja. Oh shit, det brinner. Nej, släck. Min bil kommer att sprängas, men fan. Nu. När kom så släckte ju den förut. Hoppa ut. Nej. Nej. Shit. Vad gör vi nu? Jag är en brandman liksom. Ja, när jag var liten och man sa brandman. Kolla pappa, jag är en brandman. Då tror man att det var en människa som sprängde grejer med eld. Men det var ju sådana som håller på att skydda folk från eld. Kom fort. Men då kom så kommer. Kom. Kom fort. Det sprängdes. Alltså, kom fort då. Hej, tjena. Alltså, jag måste verkligen hinna ta bilen. Alltså, de är försenade igen. Vad gör de? Vad gör du? Hej, tjena. Jag måste ta den här bilen, okej? Förlåt. Det var ingen under, okej? Det var ingen där. Brinner det? Fan, va? Har de börjat iväg de andra? Okej. Det var ju normalt. Vad är det här för spel? Bilarna börjar brinna, sprängas sådär. Sen så flyttar de på sig. Hallå? Bara in. Hejdå. Sådär, då måste vi hitta ett... om det fanns någonting som brann. Hallå? Oj. Ja, han ville gå hem, sa han. Det är okej. Jag ville skjutsa det, men... Oh. Så. Kör vi höger här? Sådär. Ja. Oh.
Han sa att det skulle bli en tuff dag. Ja. Två självsläckande bilar som även försvann sen. Det är nice. Eller det var ju sprang två brandmän. De kanske tog bort elden. Men jag tror inte de kunde bära bort bilarna. Så ja. Hon bara alkohol. Eller vad sa hon? Ja. Förlåt, jag har bråttom. Vi sätter på sirenerna. Han slår på henne jättefort. Det är roligt att vara brandman. Man kan ju bara sitta vid och släcka. Så, herregud. Tur att mina kompisar kom. Fick jag en ny polis. Förlåt, men alltså. Du kan inte vara så... Akta. Akta. Människa. Kolla vad alla har förstört min bil. Jag har haft en dålig dag idag. Det har varit en dålig dag som sagt. Fasigen. Nu åker jag hem och sover lite tycker jag. Måste åka hem till mitt fina, fina hus. Så där, tackar. Så där kör vi in lite, halva typ bilen. Oj, det får inte plats. Hallå. Tack så mycket. Så där. Så där. Sprutar vi in lite vatten och kan man öppna dörrarna? Nej. Okej. Okay. Nu går vi upp och sover, tycker jag. Kolla lite här. Varför är Michaels barn på bild? Aha. Hans fru också. Alltså det är absolut inte för att jag är Michael då. Ja. Ja. Okej. Men nu ska jag gå upp och sova i alla fall. Så ses vi imorgon bitti. Hejdå. Så där, då är vi nyvaken, har klätt upp oss lite och ja, det är dags att väcka min lilla kära dotter. Nähe. Vart fan är hon då? Okej. Måste vi väcka min son som sitter där inne och säkert spelar. Ja, jag är väl ditt förvirrad då. Va? Vem fan var det? Hallå? Vad hände där? Okej, okay, han röker inte. Det är bra. Pizza. Han är upp med någon. Vad är det för teckning? What the fuck? Jo. Ja, fy fan. Det här var inte bra gjort av honom. Han ska få utegångsförbud. Vad är Supreme? Aj. Du börjar brinna. Fan gör jag nu? Jag vet den bästa idé. Spring ut, spring ut. Åh. Spring, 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 spring. Mitt hus kommer brinna upp. Skit i det. Skit i det. Spring bara. Spring. Så där. Fina dörrar. Nu kommer mina brandmän. Då måste vi vara klädda. Så där. Då har vi klätt upp oss. Och okej, okay, de stack hem antar jag. Det var märkligt. Okej. Okay. Så, min andra dag för jobbet. Jag har ju precis börjat nu på jobbet så jag är mobbad. Det är absolut inte därför jag körde inte på honom.
Det är för att jag är för rik för dem. De är så fattiga så de blir avundsjuka. Ah! Vad har hänt? Brinner den? Den brinner! Oh shit! Måste åka. Ja, den brann inte. Ändå. Släcka blodet. Så. Men! Vad fan! Människa! Ditt jävla arselhål. Så där. Då fortsätter vi åka. Åk inte, åk inte. Bra, bra. Sådär, något ställe jag måste åka till. Vad är det här för märke? Det finns något jag ska göra. Okej. Jag tror det kan vara något jag måste släcka. En brand eller någonting. Jag tror inte det är Michaels house. Vänta, jag måste bara kolla om jag tror. Det är ingenting med husen. Jag tror det kan vara att jag måste släcka en brand eller någonting här. Det kan vara så. För han sa att han skulle sätta någon wake point innan jag... Ja. Han gav mig en karta med två grejer på. Det kan vara en karta jag tog med mig. Eller så tog jag med en annans kaffekaka. Karta, men nu. Inte kaka. Jag är så sugen på kakor. Så jag säger kaka till allting just nu. Vad var det för någonting? Okej. Ja, just det. Han sa även att jag skulle testa min lastbil. Jag byggde den här lastbilen själv. Ja, just det. Så att jag skulle testa den. Men det nog låg... Det låg här. Låg det. Sådär. Så. En liten söt varg. Nu ska vi testa den här lastbilen. Och... jag ska köra åt andra hållet. Sånt. Han sa att jag skulle köra ner här. Fan. Herregud. Sådär. Jag är ju bra på det här. Jag har redan lärt mig att köra en bil. Eller, ja, jag har haft körkort innan. Ja. Det här funkar ju bra. Det är en bra bil jag har byggt. Den driftar bra och sånt. Oh, fuck. Nej, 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 nej. Det kan göra skills också! Jävlar! Vilka coola skills bilen kan göra. Jag har byggt världens bästa bil alltså. Fuck! Den välter inte heller. Jag kommer dö! Haha, oh fuck! Oj. Det är världens bästa bil! Nej, jag kör inte på vargen. Åh, det är ju ännu bättre bil! Alltså, det här är nya Greger alltså. Va? Du har gjort en bra bil? Eller, jag, ursäkta. Men, du har redan sagt bullshit. Du behöver inte säga shit, okej? Okay? Det är okej. Okay. Alltså, det här är världens bästa bil. Jag håller på att säga att det här är världens bästa bil, men... Goodbye. Ja. Oh fuck. Jesus. Ja, det passar bra. Ändå väldigt bra bil jag byggt för att säga. Jesus. What was that? Wow. Oj. Den här bilen funkar bra. Jag snodde absolut inte från dem. Ja, tack. Här kan man köra upp. Vad är det här för ställe? Här har jag aldrig varit innan. Jag har aldrig sett det här stället innan ens.
Okej, jag måste godkänna det. Vi går ut här lite. Man vet aldrig vad som kan finnas i så här hålor. Det är en jävla råtta! Jag vet inte vad det här är. Vi skjuter alla och sen kollar vi på dem. Zoomar vi in med snipen på dem. Förlåt råttan! Gick det bra? Noscope. Noscope. Åh! Oh, pricka noscope! Åh, oh, förlåt. Fuck. Ja. Ah. Det verkar inte vara någon som bor här. Ja. Tuna. Men det är för allt för videon. Hoppas ni gillar de här videorna jag gör. Del 2, del 3. Och kommentera om ni vill att jag ska göra något speciellt så här jobb. Typ så här lifeguard. Men någon kanske blir lite tråkig för då kommer jag bara så stilla typ hela. Men då kanske jag kommer göra andra grejer typ. Ja, kanske snå en bil eller något. Men så ses vi en annan gång. Och hej då.